Du, för några år sedan kom du med din bok om Gud. Och nu har du skrivit en uppföljare om Jesus. Ja, det är inte så det går till. Jag har hållit på i 12 år med ett projekt om Gud och om Jesus. Som har, i och med att det här är faktaböcker, så har jag researchat i 12 år. Så jag har hållit på med om Jesus i 12 år parallellt med om Gud. Och det är inte egentligen en uppföljare utan en del av ett projekt. Är du alltid så grundlig? Jag är ju för allt i världen en idog person. Jag tycker om att arbeta. Det här var ett projekt som fick ta den tid det tog. Det var ett projekt jag gjorde enbart för min egen skull och så. Sen har det att det har tagit de här enorma proportionerna som det har gjort att vi har kommit som en bonus. Säg att vi skulle efterlysa Jesus här idag på mässan i Vimlet. Hur skulle ett signalement av honom kunna se ut? Det som jag varit mest förvånad över med mottagandet av boken är att folk har blivit provocerade av påståendet att Jesus inte ser ut som en europé. Det är en tendens att göra Jesus till en europé, blond och blåögd och med ett kärleksfullt leende. Och detta tyckte jag är rätt enkla påstående, att en orientalisk man från första århundradets Palestina ser ut som en orientalisk man från det första århundradets Palestina. Det vill säga, han var kanske 1,50, han var satt, för han hade kroppsarbete, så gjorde honom satt, han var brun. Han hade krulligt hår och var liksom, det finns en liksom, och det där är ju inte, dessutom, alltså kranier från den här tiden visar att man hade inga tänder kvar, eller få tänder kvar. Så att vi måste tänka oss en tandlös Jesus, och det har folk blivit provocerade av. Och det är konstigt, tycker jag, för det är ju bara att placera honom i den så som han faktiskt var. Har det blivit för mycket fokus på hur han såg ut i reaktionerna? Folk har varit väldigt inne på tandlösheten. Och, fast det tycker jag också är spännande, det vill säga att vi håller så fast, nästan neurotiskt fast vid vår föreställning, vår bild om Jesus skulle vara, att vi vill inte ens höra att Jesus skulle kunna vara någon annan. Och om det är bara en sån enkel sak som tänderna, hur lite vill vi egentligen höra vad Jesus budskap verkligen var? För vi måste komma ihåg att vi har en kyrka där vi varje dag världen över läser den apostoliska trosbekännelsen. Och vi tror också på Jesus Kristus, född av, avlad av helig ande och född av jungfru Maria, bla bla bla. I den trosbekännelsen som vi läser varje dag finns inte ett ord, inte ett enda om Jesus från Nazaret. Inte ett ord om vad han sa, vad han gjorde, vad han ville. Utan bara den här föreställningen om den kosmiska Kristus med mirakulös födelse och mirakulös uppståndelse. Allt mellan födelsen och döden och uppståndelsen är borta. Inte det intressant? Det är kyrkans officiella tro. Till någonting helt annat. Det är snart ett år sedan du var med i Stjärnorna på slottet. Och du var en av få personer som verkligen tog bladet från munnen och sa vad du verkligen tyckte och tänkte. Däremot så jag har inte tagit bladet från munnen och tyckt och tänkt alls i någon enda kvällstidning. Det gjorde de andra så bra. Har jag en konflikt så tar jag den direkt med den personen jag har den. Och hur har det gått sen? Är ni kompisar nu idag? Staffan Scheja, som ju den här berömda konflikten var med, vi var ju kompisar efter 20 minuter. Och jag pratade med hans fru så sent som igår, som jag lärt känna också. Och vi ska äta middag här om ett par veckor, och vi var bjudna till dem bara för några veckor sedan. Så att, det är Staffan och vi är de som har hållit mest kontakt. Loffe också. Fast Loffe bor ju inte här. Medan däremot har jag ingen kontakt med Kerstin Dellert och Kristina Skolin. Men det var också Loffe och Staffan jag var mest intresserade av. Får tacka dig för att du kom. Tack så mycket.